God morgon, alla glada människor denna lördag förmiddag klockan 9:10. Och jag är uppe med tuppen. Jajamän, nej det var jag inte idag faktiskt, jag låg länge idag. Hade sovmorgon idag faktiskt, jajamän. Ingen hund, bara katt, så jag fick lite fnatt. Och då hann jag i fatt faktiskt, ja. Så är det. Idag är det solsken och fint ute. Det är så vackert väder. Och så sitter man här inne och ugglar. Ja, det är inte klokt egentligen. Men jag har ju ingen hund som sagt var att gå ut med. Och jag får ju vänta till jag ska göra det. För att jag ska bara ta några grejer här. Jag retar mig på den ligger. Måste jag skita här på mattan här. Ja, jag ber om ursäkt. Ni har överseende med Johansson här. Så är det. När man är sheriff så får man göra som man vill. Så är det. Ja, förlåt. Jag har glömt att ta mig. Men så är det i alla fall. Och jag skulle säga det att det här med OS. Många gillar ju det här med OS. Jag gör inte det personligen. Verkligen inte. Jag tycker det är rena jävla idiotin. Slänga så mycket pengar på den skiten och arrangemang och grejer. Alltså jag har inget emot att folk ska ha roligt och göra roliga saker. Det är det jag menar. Men jag tänker så här. De pengarna som allt det här kostar. De pengarna kunde man lagt på hemlösa. Fattigpensionärer och så vidare som har det jävligt knapet. Men det är aldrig någon som nämner det överhuvudtaget. Det är aldrig någon som nämner att det finns fattigpensionärer, folk som går och plockar burkar i sopetunnor och gud allt. Det är så jävla beklämmande tycker jag. Jag blir så förbannad att inte folk kan tänka mer på att det finns människor som har det jävligt taskigt. Nu menar jag att de som arrangerar det här med OS, det är de som jag tycker borde tänka om egentligen. Eller göra en insamling till det här, av alla intäkter som de har på entrébiljetterna. Så avsätter en viss procent av de pengarna till att skänka för hemlösa och behövande. Nej. Nej, det gör man inte. Det finns inte på kartan. Det är inte aktuellt, för det slår inte så. Jag hatar den här jävla orättvisan i den här världen. Jag hatar det. De som är rika, de ska ha mer och mer och mer. Och den fattige, han ska ha mindre och mindre och mindre. Så är det bara. Och det stör mig något in i helvete. Ja. Så är det mina vänner. Jag kan inte låta bli det. Jag var tvungen att få ur mig det här. Jag kan inte låta bli det. Och sen vad det gäller de andra två videorna jag har gjort om det här med otrohet och skit. Alltså det är blandade åsikter om det. Men varför? Jag vet ju det själv. Att förbjuden frukt, den smakar alltid bäst. Det vet jag med. Men varför ska man göra det egentligen? Alltså, varför ska man gå emellan ett par som är gifta och så vänstra och hålla på? Jag är inte rätt man att säga, för jag har ju varit lika dum i huvudet jag. Jag har varit lika dum jag med. Men jag har lärt mig med åren att man gör inte så. Man sårar den andra människan. Människan kanske inte vet om det är det ena förhållandet vad mannen eller hon gör. Men den dagen man får reda på det. Ja, då gör det jävligt ont. Den saken är klar. Och ja, vi lämnar det där hen. Jag tycker bara det att det är åt helvete. Det finns så många jävla ensamma människor, singlar, kvinnor och män. Det finns det på 10 minuter. Det är bara att gå ut och ragga. Det är inga problem. Om man nu vill ha det, alltså det är inte alla som vill ha. Jag personligen tycker om att vara själv. Jag tycker om, jag trivs jättebra att vara själv. Jag har Preja, jag har Frida, jag har Svatten. Och den kommer om natten.
Nej, jag har det, va? Jag tycker jag trivs bra med detta. Och jag har inget behov av någon. Jag skulle aldrig kunna tänka mig att vara sambo eller säga leva ihop med en människa, en kvinna. Nej, den tiden är förbi. Men däremot vara särbo, det är helt okej för min del. Absolut. Men vi är olika människor, jag dömer ingen människa så. Jo, det gör jag på sätt och vis. Jag tycker de som går emellan ett äktenskap, även om den ene säger si och den andra säger så. Hur fan vet den personen som går emellan om det stämmer eller inte? Det är ingen som vet det. Ja, det var lite tankar om detta. Jag lämnar den här skiten nu. Jag bryr mig inte om det för jag blir bara jävligt irriterad och förbannad. Jag blir det. Jag är ingen jävla domare på något sätt, va? Men det är min spontana reaktion av det hela. Så att håll era fingrar borta från syltburken och sköt ert eget och ge fan i och rör andras grejer. Det gäller inte bara kärringar och gubbar, det gäller egendom överhuvudtaget. Ja. Skilj på ditt och mitt. Så är det. Jag ska bara kolla tiden här. Den här lilla GoPro, alltså den här kameran, den är ju så jävla bra alltså. Jag fattar inte hur den kan, här lilla skiten kan vara så bra prestanda optiskt. Där kan man dyka ner 10 meter med vattnet. Den är vattentät. Ja, den har så många fördelar som många dyra systemkameror inte har. Det har denna. Ja, det är helt otroligt alltså. Men ja, det är kul att hålla på med foto och film och det ena med det femte. Ja, det var det. Det var dagens bibelord, mina vänner. Nu får ni ha en fortsatt fin lördag. Så ses vi och hörs vi. Tjingeling från Sjöriffen i Anskeled.